utanför ett hav utav nässlor. Lite hårdare än man kanske hade förväntat sig. Och så här grönt blev det till slut. Och kolla in. Ärtorna. Så jäkla fina. Jag har precis tagit upp lite potatis till kvällen. Och de är så söta. Ursäkta att jag pratar med mat i munnen. Men det är svårt att låta bli. Jag kollar här. Bondbönor som också ska få vara med i kvällens middag. Jag tänkte att jag skulle fräsa upp själva bönorna här. Det är lite vitlök och lite citron. Tillsammans med kanske det heligaste av allt. Nämligen något som gömmer sig här. En gyllene, helt magnifik minisquash. Den är inte hur fin som helst. Bort med den där lilla blomman. Och grejen är, man får ju ta och passa på och njuta av den här första riktiga gyllene delikatesserna. För snart så kommer man simma i squash och aldrig vilja se det igen. Jag försöker få så sjuka hörda. Här. En första liten skörd.